Nu går vi över till en annan fråga. För alla politiker, oavsett schattering, så är ju jämlik vård någon slags paradnummer. Vi vill gärna att medborgarna ska tro att vården är jämlik, och så vet vi att så är det egentligen inte. Någon har sagt det, att det är egentligen lättare att åka från Göteborg till Holland och få vård än att åka från Göteborg till Jämtland och få vård. Alltså, hur ser du på jämlikheten idag i vården? Ja, när jag ser de här siffrorna som finns i dagsläget, så tycker jag att de här stora skillnaderna är oacceptabla. Om jag bara tar två exempel. I den här stan, när jag åker från västra Göteborg ut till Långedrag och de trakterna, och så åker jag till nordöstra stadsdelarna, så skiljer det i medellivslängd 8-9 år. Och det är ju så här, det är ju helt oacceptabelt. Ett annat område där det heller inte är som också är frapperande, det är de som har svårartad psykiatrisk sjuklighet. Det visar sig att de inte har tillgång till samma goda, så att säga, somatiska vård som folk i allmänhet. Och det återspeglar ju sig i att de har en oerhört betungande sjukdomsbörda. Så detta är ju ett område som vi måste mäta, vi måste tydliggöra detta, och vi måste bli än bättre på att jobba. Det är, alltså, det är oacceptabelt stora skillnader i dagsläget, enligt min mening. Vårdhållstiftelsen är en forskningsstiftelse som vill försöka lansera tanken att kunskap måste styra mycket mer inom vården. Både inom vård och inom social omsorg. Vad skulle du vilja göra för att underlätta för den resan? Kunskap och forskning är ju ett oerhört viktigt område. Vi har ju här i Västra Götaland, så som en stor region, har vi ju fokus på forskning på olika sätt. Vi har olika konstellationer. Vi försöker att knyta ihop industri, sjukvård och andra krafter som jobbar inom det här området. Så visst har forskning och kunskap och mätmetoder och evidens och allt vad det tillhörer har ju oerhört stor och central betydelse. Men när man tar det här med den jämlika hälsan, så är ju det ett område som vi i Västra Götaland här jobbar särskilt med. Vi håller just nu på att ta fram en särskild handlingsplan för en mer jämlik hälsa, för att få oerhört fokus. Så det är ju inte bara regionen aktör i det arbetet, utan vi måste ju också få med oss kommuner i arbetet. Vi måste få med hela, så att säga, sektorn vid sidan av idrottsföreningar, folkrörelser av olika slag, och på något vis göra någon form av kraftsamling. Ja, det är min förhoppning i alla fall att det här handlingsprogrammet som vi nu håller på att ta fram ska ge en god grund att målmedvetet verkligen jobba med de här frågorna för att utjämna hälsoskillnaderna bland invånarna i Västra Götaland.